träffade den gula riktigt, riktigt bra i första set, så att det kändes kul. Och därefter var det egentligen bara att försöka fortsätta. Kanske steppa något steg för långt bak i andra set, men lyckas ändå trockla mur där och vinna i två raka. Och när man då har det här momentumet, som är ditt favorituttryck, ja, så kommer ösregnet. Vad tänkte du då? Jag tyckte ändå inte det var så farligt, utan det kom en liten skur. Jag fick byta kläder, slänga i mig lite käk. Jag tyckte det var helt okej, det varade inte så länge. Så man hann nästan inte bli kall, utan det var bara på till. Vad tar du med dig från den här matchen, spelmässigt? Jag tar med mig att vinsten såklart, det är väl egentligen det viktigaste. Sen tycker jag att jag spelar riktigt, riktigt bra backen där ute. Så det var kul. Ja, de två grejerna säger jag. Och ni väntar ny match redan imorgon. Jajamän. Hur ser du på motståndet? Harancha är tuff. Spinner bollen bra, rör sig väldigt bra. Vänsterhänt, vilket alltid är tricky. Vi har mötts ett par gånger, så vi känner varandra både på och utanför banan. Kommer bli en tuff match, men ja, jag hoppas spela som idag och kan hålla nere misstagen, så tror jag att jag har väldigt bra chans. Vad betyder sånt att du har vunnit ert senaste inbördesmöten? Det är alltid skönt att ha den här lilla edgen. Samtidigt så är det ju många gånger nya förhållanden. Sist jag mötte Surana till exempel så var det på gräs, och nu möts vi på grus i nya förhållanden med vind, grus, bollar och så här. Så att, det betyder inte allt, men det är alltid en liten sån edge. Stort grattis. Tack.